Hej! Louis Gouso här. Så låt ungdomarna tala som de vill. Det är viktigt att lyssna på ungdomarna och hur de talar. Eftersom språket blomstrar och utvecklas hos unga människor. Språkförändringar startar ofta bland ungdomarna, vilket inom språkforskning benämnas som språkligt kreativa. Detta innebär att de använder och skapar nya ord medan de prövar sig fram genom språken enligt Kosinas auktoriteten i ämnet. Det är viktigt att språket utvecklas. Speciellt nu när samhället förändras i ett snabbare tempo på grund av den teknologiska utveckling, globalisering. Och det jag vill tala om, den nya mångkulturella Sverige vi har idag. Det talas många fler språk i Sverige idag än för 20 år sedan. Idag talas 200 språk i Sverige enligt språkrådet. De säger att det skriftna språket, skriftspråket påverkas inte särskilt mycket av dessa nya språk. Men det finns sociolekter med språkliga drag från de nya språk som till exempel Rinkeby svenska eller Rosengårds svenska. Och de har exempelvis Rinkeby svenska har många ord från exempelvis arabiska. Och arabiska är svenskspråks nu. Arabiska håller på att gå om finska som mest talade språk i Sverige idag. Säger språkvetare Mikael Parkevall till Eko. 2016 var det. Och idag är det 2018. Så det är klart att arabiska ska synas mycket mer. Och vi måste låta arabiska som berika våra svenska språket. Det kommer det att göra. Trots det så hör man gamla människor klaga på ungdomsspråket och säga så här kan vi inte ha. Så där får man inte prata. Utländska ord hör inte till vårt språk etc. Men alltså, varför är det så? Frågar jag mig själv. Varför är det så? Är det på grund av att vi tycker om att följa regler sen skolan, sen barndomen? Är det kanske så att vi känner oss tryggare? I tv-programmet Värsta språket, Fredrik Lindström säger att som den talade språket och den skriftna språket har olika funktioner. Så den skrivna språket ska anpassa sig till den talade språk, inte tvärtom. Och det är klart att då man kan låta de här äldre generationer eller språkpoliser försöka kontrollera och ha en hand i och försöka behålla den konservativa tendensen att hålla språket intakt. Men jag tror att det skrivna språket kommer att utvecklas mycket snabbare i ungdomarnas hand. Och exempelvis med ihoptester, Lapidus och Hemeris romaner, teaterpjäser. Så låt ungdomarna prata och tala som de vill. Låt dem leda oss into the future, i den mer mångkulturell och berikat vårt mångkulturella samhället idag. Så
språket kommer att följa samma ödet. Vi har alltid hört frasen framtidens ligger i ungdomarnas händer. Samma öde kommer språket att följa. Så låt ungdomarna ta oss vid. Tack.